Ja, jag heter Iman och är 27 år gammal. Jag jobbar mittforskare i det här projektet. Som mittforskare bör man ha tålamod och vara lyhörd. För att vi är inte där för att bedöma folk vi träffar. Istället är vi där för att lyssna på dem och lära oss av deras historier. De mesta människor vi träffar letar inte efter lösningar utan de vill bara prata och berätta deras historia och erfarenheter. Och som mittforskare också det är ofta känsloladdat. Som mittforskare har jag intervjuat över 12 familjemedlemmar i 7 familjer under 2022. Finns det en familj som har berört dig speciellt mycket? Ja, det finns det faktiskt en familj med ett litet barn med svår sjukdom. Jag har träffat mamman och pappan som har kommit från Irak till Sverige för några år sedan. Den här historien visar hur viktigt socialt nätverk för familjen med migrationsbakgrund är. Varför den här familjen berör dig så mycket? Ja, alltså på grund av den kärlek, vänlighet, omsorg och omhet som finns mellan familjemedlemmar. I början av sjukdomen var familjen tvungen att åka ofta till sjukhuset. Det tog nästan 2 timmar med bil för att de bor långt ifrån närmaste sjukhuset. Och efter behandling stannade de i ett hotell tills barnet mådde bättre. Då alltså mammans familj, mormor och morfar föreslog att de kan bo tillfälligt hos dem för att de bor närmaste sjukhuset. Och samtidigt också att mor och bröderna vill hjälpa till med flickan, med andra barnet. För att under den här tiden, mamman och pappan tog hand mest om den sjuka pojken. Så de flyttade in tillsammans? Där har jag träffat dem. De bodde tillsammans, 6 vuxna och 2 barn. Okay. Ja, i en liten lägenhet. De har bott så här i några månader. Alltså, hela familjen tyckte att det var lite trångt. Men att så många människor bor i en liten lägenhet. Men de samtidigt var glada att de kunde stötta varandra och hjälpa varandra på något sätt. Ja. Det är verkligen snällt av dem att de delar lägenheten på det sättet. De hjälper henne ekonomiskt. På vilken sätt? Pappan jobbar just nu och mamman jobbade tidigare som vikarie i en skola. Men på grund av barnets sjukdom hon bestämde sig att avsluta sitt vikarie och prioritera sitt barn. Så att de har mindre pengar att leva av nu. Så då alltså mor och bröderna har hjälpt dem att betala räkningar då och då för att de båda mor och bröderna de jobbar. De har hjälpt varandra jättemycket även i hushållsarbete som städning och matlagning. Och det var så också imponerad att morfar alltså har brukat laga mat till dem så att maten blir klar när de kommer hem från jobbet. Ja, och det är inte faktiskt vanligt i vår kultur att äldre, både kvinnor och män, gör så. Hur var det för dem att ha kontakt med sjukvården? Det var inte lätt i början för att det har tagit lång tid att få en diagnos. Och de tyckte att de inte fick tillräcklig information med sjukdomen och barns tillstånd. Så det är därför de skrev, för att de vill veta mer och mer, så de skrev ut all information och läkarrapport från 1177. De översatte den. Aha, så det fanns problem med språket? Ja, för att de kunde inte så mycket språket. Så med hjälp av Google Translate de kunde översätta de här informationen i läkarrapport. Och ibland de frågade också släktingar som bor här i Sverige och kan bättre svenska. Och ibland också de frågade bekanta som var läkare i Syrien. Men jag tänker så det är en stor utmaning för familjen när familjemedlem blir svårt sjuk, och speciellt när det är ett barn. Och så är det såklart också för familjer som har kommit hit till Sverige på grund av krig. För de behöver ju inte bara ta hand om varandra och det barnet, utan de måste också samtidigt lära sig språket, etablera sig på arbetsmarknaden och lära sig förstå ett sjukvårdssystem som de inte känner till. Så det är ju inte lätt, men det hjälper ju såklart om man har en stor familj som kan stödja en.